attackerat minnet Walters. Truth is dead. Who found him? Och vad döljer den vackra Amandas sorgsna leende? The only human interest I have is in the dead body found in my garage, mister. Meet Mike Deacon. Mystiken tätnar. Trust me, there's a real story here. En historia om synd och ond bråd död. Eko. Seriestart juldagen i tvåan. Du är konstig. Alltså jag menar inget dumt, men du är konstig. Du är det med. Ja, ja. Jag vill vara konstig eller inte konstig. Jag vill inte vara som alla andra. Jag älskar Elin. Som det var någon nyhet. Vad håller ni på med där inne? Lättna på att vi ska gå och knulla. Det där har man ju på i 30 år. Jag vill inte komma på något nytt någon gång. Hittills under året så har det handlat mycket om att summera vad som hänt de senaste 1000 åren och vad som hänt under det gångna seklet. Men nu när vi närmar oss årsskiftet så kommer även de traditionella årskrönikarna att dyka upp allt tätare. Det handlar om olika ämnen och nu kan jag tänka mig att de som gillar snabba motorcyklar sitter som klistrade framför tv-apparaterna. Här är nämligen tv-sportens sammanfattning av roadracingåret 99. Sändningen från roadracingåret sponsras av Suzuki. Premier. Och Vyrt. VM-säsongen 1999, 16 deltävlingar i 4 världsdelar. Först hittar vi till 250-klassen och vår enda svenska deltagare i den individuella GP-cirkusen. Johan Stigefeldt från Anderstorp, sittandes 3:a från vänster i denna välmeriterade skara som skulle göra upp om årets titel. Johan är nytt italienskt Yamaha-stall. Ja, det är jätteförväntningar och där är ju teamet med. Vi satsar ju stenhårt och vi var och körde test i Japan, i Malaysia och ja, på de flesta ställen. Då, va? Det förväntades bli en italiensk guldkamp. Regerande världsmästaren Loris Capirossi, som inte fått nytt förtroende hos Aprilia, styrde nu en NSR Honda. Underbarnet 20-årige Valentino Rossi, 125-världsmästare 97, tog silver förra året i 250-debuten och var nu redo på sin fabriks Aprilia. Till premiären i Malaysia på den nybyggda Sepangbanan söder om Kuala Lumpur. Valentino Rossi med nummer 46 i pole position. Men det var Loris Capirossi med nummer 1 som tog kommandot. Men oj, vad nära det var att det slutat med platt fall. Men Capirossi kom snabbt tillbaka. Och han skuggade de båda japanerna Nakano med nummer 56 och Okawa med nummer 4 på sin cykel. Okawa, Nakano. Men Capirossi övertog andra platsen. Och nu var siktet inställt på Toru Okawa. Sista varvet. Och då kommer attacken från Capirossi. Bästa tänkbara starten för 26-årige Capirossi från Bologna. Okawa 2, Nakano 3. Och Valentino Rossi tog sig in som 5. Johan Stigefeldt 16:e man just utanför poängplats. Grand Prix-cirkusen drog vidare till Japan där det blev hemmaseger. Shinya Nakano lyckades klart bäst i regnet på Suzuka-banan. Stigefeldt kraschade bort sig. Och han blev påkörd i det första europeiska Grand Prix i spanska Jerez. Där det var dags för Valentino Rossis första fullträff.
tämligen ohotad kunde italienaren köra i mål som segrare. Nu till Frankrikes Grand Prix på Paul Ricard-banan öster om Marseille. Inspirerad av segern i Jerez hade Valentino Rossi bästa träningstiden. Och han tog ledningen i loppet. Capirossi och Okawa jagade bakom. Okawa förbi Capirossi. Som verkade stressad. Och då är det lätt att göra misstag. Omskakad men ingen större fara med den regerande världsmästaren. Titta där, Valentino Rossi, problem med kedjan i ledning på sista varvet. Därmed så kunde Okawa ta hem sin andra seger på fyra tävlingar och rycka VM-tabellen. Britten McWilliams försvann några kurvor från mål på väg mot en toppplacering. Stigefelt då, påkörd redan på andra varvet och alltjämt poänglös, frustrerad, besviken. Men japansk glädje i varje fall. Toru Okawa hela 24 poäng nu före sin landsman Nakano. Och de båda italienska SN poängmässigt långt efter. Nu var pressen stor på italienarna inför hemmatävlingen på Mugello-banan norr om Florens. Och starten skulle visa att det var spänt. Italienske wildcardföraren Marcello Lucchi i pole blev torpederad av Capirossi. Capirossi som fortsatte att köra. Han kallades in flera gånger utav tävlingsledningen för att göra ett så kallat stop and go. In i depån, stanna 10 sekunder och sen fortsätta. Men han ignorerade alla skyltar. Och till slut så tvingades domaren att diskvalificera Capirossi. Det här var inte första gången som italienaren hamnade i blåsväder. Tysken Ralf Waldmann med nummer 6, tvåa här, med Okawa alldeles i bakhjulet. Båda var de chanslösa den här dagen. Mot Valentino Rossi som kunde defilera mot sin andra seger för säsongen. Och bakom så hjälpte Waldmann italienaren på traven med att sno åt sig andra platsen före Okawa. Stigefelt fick äntligen till det. En 12:e plats och årets fyra första VM-poäng gav arbetsro, men bara tillfälligt. I Kataloniens Grand Prix blev det en ny krasch för Stigefelt och ny seger för Valentino Rossi. Som hade VM-ledande Okawa i bakhaserna ända in över mållinjen. Så till Assen och motorcykelsportens mecka. Rossi var åter snabbast i kvalet, men var inte först över startrakan i detta Hollands Grand Prix. Hårdna till i toppen. Stigefelt 17:e man åter poänglös. Inga poäng heller på engelska Donington där vi fick se en nyhet italiensk duell. Och allra hetast var Aprilia-föraren Rossi som i och med segern nu bara var 7 poäng från VM-ledning. Nu gick det mesta Rossis väg. Den stressade VM-ledaren Okawa vurpade bort sig på tyska Sachsenring. Och det var ju tillfälle Rossi inte kunde missa. Hårt uppvaktad av Capirossi körde han hem sin fjärde seger för säsongen. Och nu ledde han VM-tabellen med marginal. Johan Stigefelt däremot utan VM-poäng. Så ska vi till Brno för Tjeckiens Grand Prix. Tysken Waldmann i pole position. Och illa kvickt tog tävlingen slut för landsmannen Alexander Hoffmann. Tvärkast eller highsider som förarna kallar det. Men Hoffmann var okej. Den här gången så var det Waldmann som utmanade Rossi. Okawa som blivit av med sin sammanlagda ledning lurade bakom på tredje platsen. Återigen rafflande racing. Här åker vi med japanen Nakano som tar sig förbi Capirossi. Tätt tätt även om placeringarna bakom. Sista varvet nu skulle den förre 125-världsmästaren Ralf Waldmann kunna stoppa
det italienska segertåget. Men hur mycket han pressade sin Aprilia så lyckades han inte rå på Valentino Rossi. Tredje raka triumfen och inget tycktes kunna hindra denna supertalang. För Johan tog det tvärstopp på nytt. Nu var det kris i teamet. Johan blev kallad kraschkung hemma i Sverige. Folk säger till en att ja, vad är du sysslar med, vad håller du på med och så här. Och man ska inte bry sig om det egentligen, men någonstans sätter det sig ju. Och det gick ju så långt så att jag till och med tänkte på det i starten på griden liksom, innan jag skulle köra iväg. Och ja, då kan man lika väl lägga ner. Det är lika bra att köra in i depån, för att tänker man i de banorna att man inte ska vara uppe, då går det inte att köra helt enkelt. Man prövar ju allting liksom, och jag träffade till med mentala tränare och ja, jag försökte precis allting. Jag låg varje natt, låg vaken liksom, och tänkte på hur jag ska försöka ändra det här och hur man ska göra. Så att ja, det blir som ett helt, man kom in i ett helt fel system. Han kom i mål i Imolas Grand Prix men var bara 18:e man. Okawa kom inte mål överhuvudtaget och tappade nu ytterligare i tabellen. Den här gången var det Capi Rossi som var överlägsen Rossi. Stort jubel förstås över den italienska dubbelsegern. Okawa bröt den negativa trenden i Valencias Grand Prix med en välbehövlig seger. Rossi utanför pallen den här gången och ny krasch för Stigefelt. Till Australien, till Phillip Island och Jeremy McWilliam i pole position. Fast britten fick inte vara med särskilt länge i loppet. Han klarade sig dessbättre oskadd. Franskt i topp. Olivier Jacques pressade sin Yamaha. Men det var många som ville vara med där framme. Rossi, Okawa, Nakano. Det var stenhårt. Toru Okawa hoppades kunna göra om bravaden från Valencia. Capi Rossi fick det inte riktigt att stämma den här helgen. Det var de här det handlade om. Valentino Rossi längst fram. Fick en liten, liten lucka. Men den täppte Jacques till. Men inte heller den här gången gick det att göra någonting åt Aprilia-föraren. Sjätte segern för säsongen. Okawa blev trea och nu hade Rossi verklig guldvittring. Stigefelt utanför poängplats igen. Och igen i Sydafrika, där Okawa gjorde ett sista desperat försök att rubba den flyende Rossi. Men i ivern hamnade Okawa i gruset och gräset. Och Rossi kunde åka mot sin sjunde seger i årets världsmästerskap. Och nu kunde han väl ändå inte missa titeln. Han hade chansen att avgöra i årets näst sista deltävling i Rio de Janeiro på Nelson Piquet Circuit. 13:e plats eller bättre skulle räcka för Rossi att ta ett andra VM-guld i road racing. Japanen Nakano vurpade bort sig på det andra varvet. För Rossi gick det trögt i början, men sen såg det ut som det gjort under större delen av säsongen. Det var bara för konkurrenterna att ta en köbricka. Bakom så utkämpade Capi Rossi och Okawa en hård match. Valentino Rossi nu bara ett varv från VM-titeln.
Valentino Rossi, sportens stora showman, vars fantastiska saga förmodligen bara har börjat. Seger i Rio och VM-guld. Okawa tvåa och Capirossi trea. Capirossi detroniserad världsmästare. Italien har fått en ny kung i mellanklassen 250 kubik. Ja, han är som han är. En spelman. Och en artist helt enkelt. Han lever uppstämningen var man än är. Och jag tycker det är kul att han vann VM. Han har suttit på aprilen sen han började köra. Och, ja, han satt på den snabbaste maskinen också, det gjorde han ju, men vi skulle ju kunna köra den också. Så att det är himla kul. Han kommer gå upp till 500 nästa år också. Ja, det ska bli spännande att se vad Valentino Rossi kan åstadkomma i 500-klassen. Stigefelt tog sig i mål i de fyra sista tävlingarna, men inga poäng. Bara fyra totalt och 27 man i sammandraget. Nej, den här säsongen blev inte alls som han tänkt sig. Ju mer året gick liksom, så märkte jag att hojen hängde inte med och det blev kommunikationsproblem med mig och mekanikerna då, va? Och det går ju inte i den här branschen utan att man måste snacka i klartext. Och det blev för mycket helt enkelt. Olivier Jacques vann avslutningen i Argentina, men guldet det gick till Italien. Strax till tungviktsklassen 500 kubik, men först tittar vi till lättviktarna. 125 kubikarna där det ofta såg ut så här i slutskedet av tävlingarna. Rena getingboet, som på Mugello-banan i Italiens Grand Prix, där hemmaföraren Roberto Locatelli segrade. Men det var hans landsman Marco Melandri på en fabrikshonda som var en av huvudpersonerna i årets VM-kamp. Den andra var spanjoren Emilio Alzamora, också han på en honda. Även japanen Azuma hade en liten chans till guldet. Alzamora hade övertaget inför de två avslutande deltävlingarna trots att han inte vunnit en enda tävling. Italienaren Cecchinello försvann i starten i Rio. Melandri först, nummer 13 har han på sin maskin. Och där har ni Alzamora nummer 7. Alzamora på femte plats i det här läget. Men spanjoren avancerade. Och här tar han sig upp på tredje platsen. Återigen så blev det ett vilt ställningskrig. Där japanen Ueda var starkast i slutskedet. Han vann knappt före Melandri och Alzamora. Och inför avgörandet i Buenos Aires skilde nu bara 6 poäng mellan Alzamora och Melandri. Till Buenos Aires och finalomgången. Italienaren körde för seger och kunde bara hoppas att Alzamora inte var tvåa. Melandris stallkamrat Azuma kom helt fel i den här tävlingen. Melandri gjorde det mesta rätt och han tog ledningen. Samtidigt som Alzamora bara var 4 och i det här läget var alltså Melandri världsmästare. Spänd förväntan i depå. I slutskedet så stod det mellan Melandri och Alzamora. Melandri på pallen som nästa säsong kör i 250-klassen. Emilio Alzamora, lite överraskande världsmästare i 125 med minsta möjliga marginal. Det var kul att han vann VM för att han haft himla struligt och jobbiga säsonger tidigare. Han körde 2.50-97 och det gick väldigt dåligt för han. 98 förra året och så gick han upp till 25 igen och då han slutade 22 i VM eller någonting. Och jag vinner VM då. Så att man ser ju där en sån sak. Han fick en ny hoj, en Honda då, körde han på. Och ja, han vann VM helt enkelt.
Så till kungaklassen 500 där kungen själv heter Michael Doohan. Det är han i röd keps i mitten där längst bak. Frågan var om någon skulle kunna hindra honom från att vinna en sjätte raka VM-titel i tungviktsklassen. Men Doohan var inte riktigt på hugget när starten gick i premiärloppet i Malaysia. Det var däremot Suzuki-föraren amerikanen Kenny Roberts Jr. med nummer 10 på sin cykel. Roberts drog upp ett rasande tempo. Det var bara spanjoren Alex Crivier på en fabrikshonda som riktigt kunde matcha Roberts i början. Sen kom en annan spanjor igång, Carlos Checa med nummer 4 på sin fabriks Yamaha. Två spanjorer närmast Roberts som drygade ut sitt försprång i ledningen. Doohan slet på en fjärde plats och försökte komma ikapp spanjorerna. Fast den här tävlingen handlade framförallt om Kenny Roberts Jr. Son till, just det, Kenny Roberts som vann två raka VM-titlar i 500, 1978 och 79. Kenny Roberts före Checa och Crivier som höll undan för Doohan. Och det här var Roberts första Grand Prix-seger i karriären. Roberts i pole position även i Japan där vädergudarna inte var nådiga. Fransmannen Laconi, maktlös på det hala gräset. Den här gången hade Roberts den store Doohan närmast efter sig. Men Doohan kom just inte närmare Roberts som kunde köra hem sin andra raka seger. Uppåt i varje fall för den femfaldige mästaren. Men sen fick hans karriär ett tråkigt slut. På träningen inför Spaniens Grand Prix i Jerez hände detta. En våldsam högfartskrasch och Doohan skadades svårt. Bland annat ådrog sig australiensaren flera komplicerade benbrott. Han opererades utav specialistläkare. Sen väntade en lång konvalescens. Men nyligen bestämde sig Doohan för att ge upp sina försök att komma tillbaka i VM-sammanhang. Ett mästerskap utan Doohan, men med Kenny Roberts i hög form. Fast här så var det en annan amerikan, John Koscinski med nummer 19, som öppnade bäst. För Kenny Roberts gick det inte något vidare. Han hamnade långt, långt efter på grund utav detta. Crivier först till hemmafansens stora förtjusning. Laconi med nummer 55 inledde lovande. Bakom där nummer 2 Max Biaggi, italienaren på en fabriks Yamaha. Biaggi som vunnit 4 VM-titlar i 250-klassen. Roberts klättrade till en slutlig 13:e plats. Biaggi utmanade Crivier. De båda lämnade gänget bakom sig. Och där bakom så blev det hårt om tredje platsen. Nu skulle det avgöras, Crivier eller Biaggi. Ett varv kvar. Svaret blev Alex Crivier, hans första och Honda-stallets första Grand Prix-seger för säsongen. Fransmannen Gibernau på en Honda tog tredjeplatsen. Alex Crivier, ny VM-ledare med en poängs marginal. Så till Frankrikes Grand Prix. Biaggi verkade vara på gång nu. Pole position. Det grötade ihop sig rejält i det bakre leden.
Kenny Roberts var åter på bettet och tog sikte på Biaggi. Men det behövde amerikanen inte göra särskilt länge. Biaggi omkull. Snöpligt för italienaren som fick se Crivier attackera Roberts en stund senare. Crivier upp i ledningen. Och han hade inte en aning om vad som skulle hända bakom hans rygg. Roberts på rygg. Dessbättre bara omskakad efter den här otäcka smällen. Så Crivier kunde helt enkelt köra hem sin andra raka seger och dryga ut sin ledning i sammandraget. Skulle det bli Criviers tur nu när stallkamraten och huvudkonkurrenten Doan var borta? Italiens Grand Prix på Mugello-banan. Fjolårets VM-2a i 250-klassen japanen Harada med nummer 31 kvalsnabbast. Men en japan vid namn Norik Abe kom som skjuten ur en kanon. Han har nummer 6 på sin Yamaha. Abe fick först lämna ifrån sig ledarpositionen till Max Biaggi och sedan lämna banan på det här sättet. På banan så tog sig Crivier upp i ledningen förbi Biaggi. Trea japanen Okada med nummer 8 på sin Honda. Roberts behövde en framgång men fick aldrig kontakt med tätklungan. Men Harada på en Fabriks Aprilia med nummer 31 där försökte liksom Laconi. Fast det slutade så här för fransmannen. Oskad, dess bättre. Crivier och Biaggi. Nu var det ett nytt race. Man mot man. Och de skulle följas åt. Ända in över mållinjen. Criviers tredje raka seger. Biaggi tvåa med mersmak. Okada trea, Harada fyra. Robert slutade femma. Så till Eurocircuit-banan utanför Barcelona till Kataloniens Grand Prix. Och på nytt så var Biaggi snabbt iväg. Crivier lite avvaktande i mitten där. Här ombord på Criviers maskin, start- och målrakan, den jagade är brasilianaren Alex Barros. Criviers fabriksmaskin aningen vassare än Barros. Crivier på gång nu efter den ledande Biaggi. Och till slut så kunde inte italienaren stå emot. Crivier i topp. Det här var bra. Det här var riktigt bra. Gibernau testade en fräckis, tog sig förbi Biaggi. Och när Biaggi försvann så var det idel Honda-maskiner längst fram. Okada visade musklerna och övertog första platsen från Crivier. Men spanjoren hade mer att visa upp inför sin hemmapublik. Publiken som var i extas. Fyrverkeripjäserna for i luften under slutvarvet. De två sista kurvorna. Kunde Okada svara? Nej, Crivier höll undan. Den fjärde raka segern var ett faktum. Crivier, Okada, Gibernau, vilken lycka för Repsol Honda-stallet.
Till Holland och Assen det sjunde av 16 Grand Prix och Crivier hade sina konkurrenter på betryggande avstånd i tabellen. Japanen Okadas fina form stod sig. Han var kval snabbast och han tog ledningen. Kenny Roberts agerade häftplåster. Samtidigt som Crivier fick framhjulsläpp och for av banan i hög fart. VM-ledaren skadade sig i handen, men det var ingen större fara med honom. Okada insåg sin chans att krypa närmare i sammandraget. Roberts hoppades kunna hitta tillbaka till klassen han visade i början av säsongen. Barros, Kuczynski, Biaggi, Giberno, Aoki, bakom var det kamp. Okada, ohotad i mål. Giberno stressade Roberts. Men amerikanen klarade en andra plats. Donington Park, Englands Grand Prix. Crivier var tillbaka med en del smärtor. Stallkamraten Okada var bara en poäng efter Roberts i fighten om andra platsen. Här Okada före Roberts. Crivier hämtade sig snabbt efter kraschen i Holland och tog hand om tätpositionen. Australiensaren Jerry McCoy råkade ut för en ruskig highsider. Det såg illa ut, men glädjande nog så klarade sig McCoy utan några större skador. Okada och Crivier bjöd på en nervkittlande duell. Spanjoren en listig taktiker på väg mot den femte fullpoängaren i detta mästerskap. Crivier, Okada tvåa, Harada trea. Och det var Criviers iskalla manöver här som bäddade för segern. Och i halvtid hade han nu läget under kontroll. Till tyska Sachsenring där Kenny Roberts var tillbaka i huvudrollen. Brasilianaren Barros försökte allt. Men det gick som det gick för Barros. Crivier hängde på Roberts. Och Okada föll bort. Kenny Roberts höll hela vägen den här gången. Och därmed så hade han återtagit sin andra plats i tabellen efter Crivier som blev tvåa. Tjeckiens Grand Prix bjöd på några mycket dramatiska ögonblick. När britten Jamie Whittam med nummer 69 krokade ihop med spanjoren Cardoso. Whittams bensintank antändes och elden spred sig till säkerhetsbarriären. Tävlingen försenades med en timme, men ingen blev allvarligt skadad. I omstarten så var de fyra toppnamnen samlade. Crivier, Biaggi, Okada, Roberts. Honda-förarna Okada och Crivier verkade ha mest att säga till om. De båda hade ju tidigare känt på varandra. Och nu var det Okada som visade den hetare viljan. Och Okada slog till med sin andra seger för säsongen. Roberts trea. Men se vad nära det var att Okada hade tappat allt på det sista varvet. Nu till Imola-banan och San Marinos Grand Prix. Och där framme var det samma gäng som senast. Crivier, Roberts, Okada. Roberts hade 5 poäng på Okada och det var Roberts som ville mest i början. Allt verkade stämma för amerikanen. Men så var det ju här med Crivier. Sen tappade Roberts mark och istället så var det Barros som vågade attackera Crivier på slutvarvet. Men spanjoren höll undan, vann sitt sjätte lopp för säsongen. Biaggi tog tredje platsen.
12:e deltävlingen Valencia-Spanien. Roberts och Crivier kamp om fjärdeplatsen här på en regnvåt bana. Det var chansartat. Och det var något som Crivier fick erfara. Ny vurpa och mer smärtor och ett brutet lopp. Roberts anslöt sig till duon som jagade ledaren, fransmannen Regis Laconi. Crivier ställde in för dagen. Laconi kunde för första gången i sin karriär passera mållinjen som Grand Prix-segrare. Roberts slutade tvåa och australiensaren McCoy trea. Australien var det. VM-säsongen fortsatte på Phillip Island. Kenny Roberts på silverplats, 9 poäng före Okada. Barros var den som tog befälet efter starten. Nykomlingen, hemmaföraren Anthony Gobert, hamnade i stora svårigheter. Men han landade dess bättre mjukt. Kenny Roberts visste att det skulle bli svårt att hindra Alex Crivier från att ta en första tungviktstitel. Men amerikanen satsade i varje fall, ledde klart när han plötsligt började tappa fart. Han tvingades släppa förbi sig Biaggi, Okada och Laconi. Och förklaringen till detta fick vi en stund senare. En bit av bakdäcket slets loss. Biaggi såg ut att kunna ta hem det när Okada provade på insidan på det sista varvet. Bara några kurvor från målet. Och Okadas försök gav utdelning. Årets tredje seger och vips så var japanen nu tvåa i sammandraget. 10 poäng före Roberts. Lite längre ner så körde Biaggi som fyra medan Crivier tog hand om femte platsen här. Kenny Roberts var nog mest nöjd över att han överhuvudtaget nådde målet som 10:e man i tävlingen. Suzuki-stallet hade problem med däcken. Roberts klagade över dåligt grepp på bakhjulet här i Sydafrikas Grand Prix. Amerikanen skulle bli utan poäng i tävlingen och därmed tappa viktiga poäng i medaljstriden. Det här blev Biaggis tävling. Han vann klart före de tre hondorna. Chiberno, Crivier och Okada. I Rio de Janeiro, den näst sista deltävlingen, här kunde Alex Crivier avgöra. Men han var lite försiktig i inledningen, till skillnad från landsmannen Checka som slidade av banan. Okada närmade sig ledande Roberts som helt enkelt inte fick ha japanen före sig i mål. Holländaren Van de Goberg, han kom inte i mål alls. Roberts, Norik Abe. Och titta! Okada får wobbel på cykeln, tvingas ut i avkörningszonen. Och det här var inte alls bra för japanen. Roberts, väl medveten om vad som hänt Okada, försökte hålla Abe bakom sig. Men Abe, som inte vunnit ett GP sedan i Japan 96, såg oerhört motiverad ut. Även Biaggi passerade Roberts. Och kampen om segern i loppet kom att stå mellan Abe och Biaggi. De båda Yamaha-förarna. Lite längre ner i fältet, Crivier och Okada. Crivier på väg mot titeln. Så till det sista varvet. Till den sista kurvan. Biaggi ser ut att ha greppet under kontroll, men så pressar sig Abe förbi.
Abe, Biaggi och Roberts. Men det var Crivier som fick jubla mest den här dagen. En sjätte plats och en ny 500-världsmästare var korad. Alex Crivier, 29-åring från Seva, blev 125-världsmästare 89. Nu 10 år senare var det dags för den tunga titeln. It's like a dream, you know, because I've been waiting for this so many years and for me this is I don't have words. It's unbelievable, you know, this is my dream for all my life, so it's fantastic. I don't know how to say. It's just thank you everybody and I'm so not happy. I'm flying. Spanien och Europa behöver en världsmästare i 500. Det var många år sedan sist. Och det kommer öka intresset ännu mer i Spanien än vad det redan är. Så att det är skitkul. Alex Crivier, första europeiska 500-världsmästaren sedan 82. Men vem skulle ta silvret? Svaret blev Kenny Roberts. För Okada kraschade bort sig och Biaggi var rysligt nära att göra detsamma. Men han räddade sig kvar. Fast åt Kenny Roberts fanns inget att göra. Fjärde fullträffen för säsongen och den kom mycket lägligt. Biaggi slutade tvåa, Abe trea. Och slutställningen blev så här i VM. Guldet till Spanien, amerikansk silver och japanskt brons. Och Johan Stigefelt, han fortsätter i 250-klassen även nästa år men byter märke till Honda för privatstallet holländska DC Jeans. Jag tror ganska hårt på det här och jag vet det är bra mekaniker. Jag får en riktig chefsmyck som jag inte haft i år. Då, va? Och jag ser fram emot att börja köra testa med dem. De har en fruktansvärt snabb hoj. Det har jag sett i år. De har haft en japan som har kört för dem i år. Då. Och han har alltid haft den snabbaste privathojen. Det här teamet fungerar så att de har två team i ett team kan man säga. Och de kör också World Cup i 600. Och det kommer ju Christer Lindholm köra då. Och det är bra för Sverige tycker jag att vi är att fler än jag då, som kommer ut och ja, så att det finns med namn helt enkelt. Och syns att det finns en marknad i Sverige att det finns bra förare som kommer härifrån.